Hej allihopa! I den här videon ska jag visa er hur man löser en 3x3x2 kuboid. Det är fyra stycken algoritmer, vilket kanske låter mycket för en sån här liten kub. Men det är verkligen värt att lära sig, för när du har lärt dig de här fyra algoritmerna, då kan du använda samma algoritm på en sån här kub. Alltså en kuboid, det spelar ingen roll hur många lager kuben har, du kommer använda samma fyra algoritmer här. Så det är jättebra att kunna, och det här är en perfekt kub att börja lära sig kuboids på dem. Okej, så det första vi ska göra är att göra ett kors, precis som på en vanlig 3x3. På en 3x3, när man gör korset, så brukar man ju utgå efter centerbitar för att veta vilken kantbit som ska sitta vart. Men den här har ju inga centerbitar. Så man kan titta på en 3x3 för att räkna ut det då. Så om vi ser att vi har lagt den blå kantbiten här. Då kan vi titta på en vanlig 3x3 och se att den orangea ska sitta bredvid. Så den här sitter på fel plats. Så vi letar efter den orangea. Den ligger redan under. Och då vrider man bara upp den. Så nu ser vi att blå och orange stämmer på de här. Så då tittar vi här och då ser vi att den här biten ska vara grön. Det här går ju att memorera, man behöver inte alltid sitta och titta på sin Rubiks kub. Men om du inte vet det så är det en mycket bra hjälp. Så efter orange här, då ser vi att vi ska ha grön på höger sida. Så vi tar den grönvita biten, lägger den under och sen vrider vi bara upp den. Så. Och sen tittar vi, vad skulle vi ha efter grön? Det blir röd. Så jag letar efter den rödvita biten. Den är där. Okej. Så då vrider jag den under dit den ska. Så den ligger under där. Och sen vrider jag upp den. Då är vi klara med korset. Och vi ser att alla är rätt jämfört med en vanlig Rubiks kub. När du har gjort korset ska man få in de här hörnbitarna. Och vi börjar med att lägga så att korset ligger på undersidan. Och så hittar vi en vit hörnbit. Här har vi en vit, orange och blå. Den ska ligga mellan den orange och blå biten. För vi har vit här och så orange och blå. Då gör vi den första algoritmen som är R2, U, R2, U prime, R2. Och då ligger den på rätt plats. Nu så hittar vi en ny hörnbit. Den här har vit, blå och röd. Den ska alltså ligga mellan röd och blå kantbit. Så vi kollar efter den. Här har vi röd och blå. Så den här ska ner dit. Och då gör vi algoritmen igen. R2 U R2 U prime R2. Och nu ligger den här rätt. Okej. Nu ska vi se. Mellan de här två, det är röd och grön. Då ska vi ha den röd grönvita biten där. Så då gör vi algoritmen igen. Så, då ligger den i. Och då har vi bara den sista kvar. Så det är orange och grön. Så vi lägger den orange-gröna hörnbiten över. Och så gör vi algoritmen. R2, U, R2, U prime, R2. Nu har du löst det första lagret. Och då kommer den här automatiskt allting vara gult. Nu ska vi bara se till att byta plats på alla bitar så att det stämmer då. Vi börjar med hörnen. Man börjar med att kolla runt och se om man har två hörn som är samma färg. Och det hade jag här. Så då vet vi att de här redan ligger rätt. Så då kan vi lägga till dem så att de matchar med den sidan. Så de här hörnbitarna är redan rätt. Och då ska vi byta plats på de här två. Så då är det en algoritm som byter de här två. Och då har vi gjort klart alla hörnen. Och den ser ut så här. R2U, R2U prime, R2U prime D. Och sen är det R2U prime, R2U, R2. Och sen då är det bara att lägga till hörnen så att nu är alla hörnbitarna rätt. Okej, då ska vi lösa kantbitarna. Och för att göra det finns det två olika algoritmer. Ena algoritmen byter plats på de här två. Och andra byter plats på de här två. Så vi tittar på kuben och så funderar vi lite på vad vi vill göra. Jag ser att den här ska byta plats med den och den ska byta plats med den.
Så då gör vi algoritmen som byter plats på de här två. Och den ser ut så här. R2, U, R2, U, R2, U2, R2, U2. Efter att vi har gjort det där så är fortsättningen av algoritmen samma algoritm som jag visade i början. Det är alltså bara att lägga ner den här vit, blå, röda biten dit. R2, U, R2, U prime, R2. Nu har de två blivit lösta. Då har vi bara de här två kvar. Och då gör man exakt samma sak. Så vi gör algoritmen igen. R2, U, R2, U, R2, U2, R2, U2. Och sen har vi det här fallet som för första lagret. Och så gör vi den algoritmen. Så. Nu är den löst. Nu fick jag, missade jag ett fall som du kanske fick. Och den ser ut så här. Om de här två ska byta plats, alltså jag ser att den blåa biten ska över dit och den gröna ska dit, då gör man den här algoritmen. R2, U2, R2, U2, R2, U2. Det är en jättelätt algoritm att lära sig. Med de här algoritmerna så kan du lösa kuben från alla olika utgångslägen. Nu kanske du stöter på det här problemet. Du tittar på din kub och ser att de här två ska inte byta plats, så om en orange far dit, då blir det löst. Men den här blir ju inte löst. För då kommer den blåa komma dit och det funkar inte. Och den andra algoritmen som byter plats på de här två, då kommer den här gröna hamna dit och då blir den löst. Men det här blir inte löst. Det är ingen problem, man behöver inte lära sig en ny algoritm för det här. Utan det är bara att göra båda två. Så vi kan börja med att göra den ena, så vi byter plats på de här två. Då kommer alltså orange hamna dit. Så då har vi löst en grej, så vi gör det. R2, U, R2, U, R2, U2, R2, U2 och sen det här. Så. Och då när den är löst, då har vi det här fallet helt enkelt. Så R2, U2, R2, U2, R2, U2. Det var allt för mig. Hoppas att den här videon hjälpte dig. Om den gjorde det så får du gärna gilla videon och prenumerera för fler kubrelaterade videos. Och så ses vi nästa gång.